Lotta? Ja, nu Lotta, nej, det är stockholmare. Du är lika som min syster eller son. Han lagar tänderna. Okej, okay, så jag har lite persiskt utseende kanske? Ja, ansikten, runt i ansikten. Och du, grabben. Man är lika som James Bond. Zero, zero, som James seven, Bond? Ja. Tack så mycket. Det är dina ögonen. Är det ofta så här, vad härligt att kunna bjuda sina kunder på lite kött? Ja, men de betalar sig. Har ja. Du Red Bull där? Ja. Nej, det var... Vad menar Red Bull? Mm. Vad menar Red Bull? Ja, det finns en energidryck. Men här... Du...